Hej och välkomna tillbaka till den tredje delen i vår Excel-tutorial. Idag tänkte jag visa er hur man kan skapa tabeller och diagram i Excel så att det blir lite lättare att läsa ut den information som man har bland sina siffror. Så vi ska kolla på mer specifikt hur man gör ett stapeldiagram, hur man gör linjediagram, hur man formaterar ett område som en tabell, inte själv utan använder förinställda tabellinställningar som Excel har. Och vi ska jobba med att beräkna lite nyckeltal för vårt exempelföretag Tele2. Så om vi går in i Excel så har jag den här gången hämtat lite mer information än vi hade sist. Här har vi resultaträkningen som ser ut som den gjorde förut, förutom att vi nu har fler år. Det går ända från 2008 till 2012 den här gången. Och vår balansräkning för Tele2 går från 2007 till 2011. Så vi ska direkt börja med att skapa ett stapeldiagram bara för att visa hur man gör. Så då går man till Insert och väljer kolumn. Och så kan man välja vilken typ man vill ha. Det finns lite olika varianter. Jag tänker ta den vanliga. Då får man ett så här stort fönster här. Så vi kan flytta den bort från vår information. För att nu lägga in data i det här så kan jag göra så här att jag högerklickar här. Går till Select Data. Klickar där. Och då får jag här lite olika varianter. Så att det jag vill ha är det som kallas för Legend Entry Series, eller den till vänster. Jag går in på Add eller Lägg till. Och så kan jag välja vilket namn jag vill ha på den här serien. Det kan till exempel vara totalresultat för året. Och här kan jag antingen skriva då totalresultat för året. Eller, om jag inte vill göra det, så kan jag markera en cell där det här namnet redan finns. Så att nu är det den jag vill ha. Ja, då kan jag ta det namnet därifrån. Sen för series values, då vill man ta bort det som står här innan. Och sen så väljer vi helt enkelt de cellerna som vi vill ha. Så att vi klickar på den första cellen, som är 2012. Sen så håller vi in Shift och klickar ända bort till 2008. Då kommer den att markera alla de här. Och så ser vi då att då får vi se hur totalresultatet för året har förändrats för Tele2. Okej, jag trycker på OK här. Här står det Horizontal Category Access Labels. Om vi tittar under staplarna så står det nu 1, 2, 3, 4, 5. Och det är kanske inte så jätteinformativt. Och då skulle vi kunna ändra det här uppe. Så att vi trycker på Edit. Och kan då välja de här olika åren. Så att vi väljer 2012 till 2008. Håller in Shift och klickar där. Och då får vi nu se här en översikt över tiden. Hur totalresultatet för året för Tele2 har förändrats med tiden. Okej, så att vi ser att det var väldigt högt 2008. Och så föll det rejält 2009. Och sen dess har det gått upp till nästan samma nivå som det var 2008. Ja, det kan vara bra. Men om vi tittar här i vår tabell så kan vi se att någonting konstigt hände 2008. Vi fick tillbaka pengar från skatten 2008 ganska mycket, närmare bestämt 2 733 000 000. Medan vi alla andra år har betalat skatt istället för ett resultat. Så att det kanske är så att det här året var lite annorlunda. Och då skulle man kunna tänka sig att vi kollar på resultatet innan skatten har räknats med. Så att vi kollar på resultat efter finansiella poster här. Hur kan vi då göra det och jämföra? Jo, om vi återigen högerklickar här och väljer Select Data så kan man lägga till en till serie. Så att vi väljer Add igen. Tar namnet då resultat efter finansiella poster och tar bort det som står på series values och väljer sedan hela det här intervallet. Okej, vad kommer hända då? Jo, nu har vi helt plötsligt två stycken serier som ligger bredvid varandra. Så om vi förstår den här lite. Så att det blåa det är totalresultatet för året medan det röda är resultatet efter finansiella poster. Och nu har vi helt plötsligt en helt annan bild. Nu ser det ut som att 2008 egentligen var ett ganska dåligt år. Att 2009 gick mycket bättre, 2010 gick det ännu bättre och sedan dess har det gått ner igen. Så att vi får en helt annan bild om vi kollar på den här posten istället för totalresultatet för året. Och vill vi det så skulle vi även kunna gå in och kanske kolla på rörelseresultatet. Kan vi välja data igen. Lägga till rörelseresultatet. Ta bort här. Markera alla områdena. Och lägga till. Och då är det den gröna. Och det ger ungefär samma bild som resultat efter finansiella poster var. Så att 2008 var faktiskt inte ett så bra år. Och det har gått ner sedan 2010 och inte gått upp som det ser ut på totalresultatet för året. Så vad det här beror på, det kanske vi inte ska gå in på nu. Men med såna här staplar, ett sånt här stapeldiagram så kan man i alla fall ganska tydligt se vad det är som har hänt. Okej, så nu tänker jag flytta den lite längre hit. Så har vi kvar den där. Nu ska vi gå in på vad som kallas för nyckeltal. Som är ett sätt att beskriva hur det går för företaget. Så att vi ska börja med att kolla på ett mått som heter rentabilitet på eget kapital. Som vi kommer att förkorta med RE. Rentabilitet på ett eget kapital är ett mått på hur mycket avkastning man får på de pengar som ägarna har satt in. Så att eget kapital är det kapital som företaget har som har lagts dit eller som har investerats av ägarna.
Och då kanske man vill veta hur mycket avkastning får vi på det kapitalet. Alltså hur mycket pengar får ägarna på det de har satt in. Det beräknas på det här sättet, eller jag beräknar det på det här sättet i alla fall. Det skiljer sig väl lite åt vem det är. Det är att jag tänker ta resultat efter finansiella poster. Och så ska jag dela det på det egna kapitalet i början av året. Okej, okay, ja, då kan man ju fråga sig varför jag väljer just de här två täljare och nämnare. Okej, okay, till att börja med, jag tar resultat efter finansiella poster istället för totalresultatet och tar därmed inte hänsyn till skatten. Anledningen till att jag gör det var som ni såg till exempel 2008, så händer det ibland att företag har väldigt konstiga skattebetalningar. Så att trots att företaget gjorde vinst, även före skatt, så fick de tillbaka pengar från skatten. Och det gör att om jag skulle jämföra år mellan varandra så blir det väldigt, kan det ibland bli konstigt på grund av att skatten skiljer sig åt så mycket. För att de har gjort någon bokföringsmässig grej. Så att det kan vara bättre att kolla på post innan skatten. Så kan inte det hända i alla fall. Och sen skulle man också kunna fråga sig varför jag tar eget kapital i början på året och inte det som är i slutet. Jo, anledningen till det är att om jag sätter in pengar i början på året och sen så går det hela det här året och så får vi vinst som då representerar hela det här året. Jag vill ju veta hur mycket mina investerade pengar har förräntats, alltså hur mycket vinst jag har fått på det. Och då vill jag veta hur mycket jag satt in i början och se sen hur det gick under året. Så att eget kapital i slutet av året, det kanske har ökat därför att vi har gjort en vinst. Och då skulle inte det representera hur mycket vinst jag fick på de pengarna som jag satsade i början av året. Så därför kollar jag på eget kapital i början av året. Okej, så då ska vi skapa en här som heter rentabilitet på eget kapital. Okej, och hur skulle man då beräkna den? Jo, man skulle ta resultat efter finansiella poster. Den har vi här, så vi klickar på den. Och så skulle man dela det på eget kapital i början av året. Okej, vad är då början av året? Det här är alltså för 2012, så att vi skulle veta vad eget kapital var i början av 2012. Den informationen har vi inte, men i balansräkningen så har vi information från den 31 december 2011. Och mellan den 31 december och 1 januari så har ingenting hänt, utan det här är liksom det som är i slutet av 2011 är även i början av 2012. Så att jag kan välja posten eget kapital härifrån. Trycker jag på OK. Nu tar jag Enter, så har jag fått en siffra här. Okej, det här kanske inte säger jättemycket. Så jag kan välja att formatera det som procent. Då kan jag göra det antingen genom att högerklicka, formatera celler och välja att det ska vara procent här. Trycka på OK. Eller så hade jag kunnat göra det genom att jag går tillbaka. Jag hade kunnat trycka på procent här istället. Och då hade jag också fått som procent, då i heltal. Och så kan jag välja antalet decimaler med de här två. Så vill jag ha fler, klicka på den här. Vill jag ha färre decimaler så klickar jag på den till höger. Så nu kanske en decimal verkar rimligt tycker jag. Okej. Okay. Då har vi alltså rentabilitet på eget kapital. Nu skulle jag kunna göra det här även för nästa år. Så att jag går in på 2011. Tar totalresultatet, resultatet efter finansiella poster. Delat på eget kapital det året. Och så gör jag så här. Men nu lärde vi oss förut att man kunde använda den här lilla fyrkanten nere i högra hörnet. Och dra den åt höger. Vad som då händer är att jag får samma formatering och samma typ av beräkning. Men som rör sig högerut. Så att dubbelklicka på den här cellen. Öppna den. Så ser jag att jag har använt resultatet efter finansiella poster för 2009 och eget kapital i slutet på 2008, därmed början i 2009. Så att Excel förstår liksom att den ska förflytta sig i sidled. Okej, och nu har vi helt plötsligt information om rentabilitet på eget kapital. Vi skulle kunna göra så att vi tar och skriver åren här igen. Så 2012, 2011, 2010. Och nu ska jag visa en till smart sak. Om jag nu skulle markera alla de här tre, så nu har jag skrivit 2012, 2011, 2010. Jag markerar alla dem och tar här nere. Då kommer Excel se det här mönstret att jag minskar året med ett för varje steg. Så drar jag något höger så kommer jag få 2009 och 2008. Och det räcker egentligen att jag hade skrivit de första två åren så hade den sett att det var en nedgång med ett för varje gång. Okej, nu kan vi ta och göra en annan typ av graf. Så vi går på Insert och väljer ett linjediagram den här gången. Vi tar den vanliga, tänker jag att vi är här. Jag tar och drar ner den hit. Vi högerklickar, tar Select Data, väljer vad vi vill ha med. Jo, nu vill vi ha rentabilitet på eget kapital. Tar bort Series Values och så markerar vi alla de här och ser hur det har gått. Okej, återigen, vi vill ha en kategori som är i åren. Så vi väljer dem så här. Trycker på OK. Och så ser vi att rentabilitet på eget kapital sedan 2008 har gått upp ganska rejält. Och verkar nu ha stabiliserat sig någonstans över 20%. Okej, det ser ju bra ut. Så det är ju skönt att veta att det har gått så pass bra för Tele2. Men
Om vi samtidigt kollar då på den här resultatposten så ser vi att resultatet efter finansiella poster följer ganska rejält 2012. Men trots det så verkar det som att räntabilitet på eget kapital har varit konstant. Vad kan det då bero på? Ja, då skulle man kanske behöva gå in i balansräkningen och se att eget kapital minskade ganska rejält under 2011. Medan skulderna ökade väldigt, väldigt mycket. Så räntebärande skulder gick från 3 miljarder till över 14 miljarder. Så man har helt enkelt bytt ut en del eget kapital mot skulder. Och därför så hålls räntabiliteten på eget kapital hög trots att resultatet föll rätt rejält. Och därför ska vi kolla på ytterligare ett resultatmått som inte kommer att påverkas på samma sätt av det. Och det kallar vi för räntabilitet på sysselsatt kapital. Och då är tanken, räntabilitet på eget kapital skulle mäta hur mycket avkastning vi fick på aktieägarnas kapital. Medan räntabilitet på sysselsatt kapital snarare handlar om alla som har gett pengar till företaget eller lånat pengar till företaget för att de ska kunna investera det. Så till exempel så kan ju företaget antingen få pengar från aktieägarna eller gå till en bank och begära pengar från dem. Och gör de det, då kommer banken vilja ha ränta. Så att där har vi också så att lånar de pengar från banken, då måste de generera någon vinst så att de har råd att betala tillbaka både lånet och räntan. Så det vi vill göra nu är att vi vill helt enkelt titta på allt kapital som kräver förräntning eller avkastning. Det vill säga räntebärande skulder och eget kapital. Så sysselsatt kapital är alltså eget kapital plus räntebärande skulder. Och då ska vi räkna med resultatet efter finansiella poster, men vi ska lägga tillbaka finansiella kostnader. Så att det ska vara någonstans mellan rörelseresultatet och resultatet efter finansiella poster. Så sysselsatt kapital, som sagt, det är eget kapital plus räntebärande skulder. Man kan också räkna på ett annat sätt och säga att det är tillgångarna minus de icke-räntebärande skulderna. Det finns två likadana, eller olika sätt att räkna ut samma sak. Okej, så att om vi går hit så kan vi då bara pröva att räkna på de två sätten. Så vi ska räkna ut sysselsatt kapital. Det skulle alltså vara eget kapital plus räntebärande skulder. Och nu ska jag vara lite noggrann med åren här. Så att det här är för 2011. Här har vi bara information för 2011, så vi börjar här. Sysselsatt kapitalet är då eget kapital plus räntebärande skulder. Återigen, nu kan jag ta den här lilla fyrkanten och dra den utåt höger. Och nu kanske även kommer vilja ha med för 2007, så jag ska flytta lite på den här. Tar jag, drar sysselsatt kapital hela vägen ut. Och jag sa att man kunde räkna ut det på två sätt. Så vi tar och gör samma sak igen, men på det andra sättet. Då skulle man utgå från tillgångarna och dra bort de skulder som inte är räntebärande. Och då ser vi att det kommer bli exakt samma siffra. Så att båda de här sätten genererar samma svar, eller samma värde. Okej, vad skulle vi mer kunna vilja ha? Jo, vi sa att vi skulle ha en specifik typ av resultatpost, nämligen resultat efter finansiella poster plus finansiella kostnader, eller om man lägger tillbaka finansiella kostnader. Vi skulle kunna kalla den för resultatstjärna, bara för att ha något annat namn på den. Och då ska man alltså gå till resultat efter finansiella poster och sen så ska man lägga tillbaka räntekostnaderna. Så att i formen hade jag skrivit plus, men eftersom det här talet är uttryckt som minus så måste jag faktiskt ta minus det. Jag vill alltså ha ett större tal om jag har kostnader. Och det fick jag nu. Så det här skulle jag också kunna dra ut för alla fyra åren, eller fem åren. Och så får jag då den här posten förut. Det finns ett annat sätt att nå fram till resultatstjärna. För det jag gjorde var egentligen att jag ville inte ha resultat efter finansiella poster, utan jag ville ha det precis innan man har dragit bort räntekostnaderna. Så att då skulle jag kunna utgå från rörelseresultatet och sen lägga tillbaka eller lägga på ränteintäkterna som jag eventuellt har fått. Så jag tar bara det och så struntar jag helt enkelt i räntekostnaderna. Ja, och då ser vi att, återigen att det här funkar också. Så att två sätt för att räkna fram både sysselsatt kapital och resultatstjärna. Varför är det resultatet jag är intresserad av i det här fallet? Jo, räntekostnader, det är ju utbetalning till de som har gett oss lån, alltså räntebärande skulderna. Och nu vill ju vi titta på hur mycket vinst gör företaget så att de kan betala dels ränta till långivarna och dels avkastning till aktieägarna. Och då ska vi såklart inte räkna bort den ena utbetalningen men inte den andra, utan vi kollar helt enkelt innan någon av dem har fått pengar. Hur mycket vinst har vi då att dela ut till dem tillsammans? Okej, så nu ska vi räkna ut räntabilitet på sysselsatt kapital. Och då skulle man ta resultatstjärna, någon av dem då, delat på sysselsatt kapital i början av året. Återigen, de här värdena är för slutet av föregående år. Men
den sista dagen på föregående året kommer ha samma värde som den första dagen på det nya året. Så att jag kan utgå från värdena 2011. Jag räknar fram det här. Jag kan dra den ut till höger. Nu vill jag förmodligen ha det som procent. Så jag går upp hit, klickar på procent och väljer att jag vill ha det med en decimal. Okej, vad kan vi göra då? Jo, vi skulle kunna gå in här, välja ny data. Lägga till en till serie som heter rentabilitet på sysselsatt kapital. Ta bort series values och välja de här. Och vad vi nu kommer att se här är att precis som vi anade när vi bara tittade på siffrorna så har rentabiliteten på eget kapital hålls upp av att vi fick mer skulder och mindre eget kapital medan vinsten faktiskt gick ner så att rentabilitet på sysselsatt kapital föll ganska kraftigt 2012. Så att egentligen så har det inte gått så bra för företag 2012 jämfört med 2011 utan att det gick bra för aktieägarna ändå handlade om att det helt enkelt fanns mindre kapital från aktieägarna kvar. Okej, i Excel så finns det en massa förinställda designs på den här. Så att om jag går in på Chart Tools här uppe och klickar på Design så kan jag välja olika sätt att representera den här. Så att jag kan till exempel välja olika färger om jag nu skulle vilja ha det. Eller snarare samma färger blir det här. Men också olika design så att den kan bli tjockare eller så. Nu tycker jag att den här är ganska bra. Och sen så finns det förinställda också för vart till exempel den här informationen ska finnas. Så att om jag klickar på den då kommer jag få en chart title så jag kan lägga in en titel på det här. Kanske jag kan skriva rentabilitetsmått eller något sånt. Och jag fick även en titel för axeln här till vänster. Om jag vill säga, nu kanske man ser att det här är procent men det kan hända att jag hade använt någon annan enhet som inte var uppenbar. Då kan jag lägga till att den är procent till exempel. Det finns andra här där man får in siffrorna på själva värdena här. Det kan ju vara bra, men i det här fallet så blev det lite plottrigt och svårt att se, tycker jag. Och väljer den här i mitten till exempel, ja, då kommer titlarna, alltså rentabilitet på eget kapital och på sysselsatt, de kommer ligga under istället. Och nu tycker jag att den här var fin. Då såg man ganska tydligt vad de olika linjerna representerade och vi har vår titel här uppe. Så att den låter jag vara kvar. Om jag vill kan jag också ta bort de här vertikala linjerna. Jag kan antingen klicka på dem och bara trycka på delete. Eller så hade jag kunnat gå in på layout. Och så finns det då gridlines. Så jag kan välja att ha major gridlines. Det var de jag hade. Jag skulle kunna ha minor gridlines. Så får jag mycket tätare. Eller som jag nu hade här, ingenting av det. Jag kan också ha båda såklart. Så att det finns väldigt många olika möjligheter till att göra den här så att den ser ut som man vill. Okej, så det var det om de två typerna av diagram som jag skulle skapa idag. Linjediagram och stapeldiagram. Här har jag nu ingen titel än, men jag kan såklart göra samma sak här, att jag väljer design och sådär. Det vi nu skulle göra var att skapa en tabell. Så att jag börjar med att göra så att de här åren fortsätter 2007. Och nu tänker jag markera hela det här området. Då ställer jag mig i översta vänstra hörnet och trycker håller in shift, klickar här. Så har jag markerat allt. Då finns det en funktion eller en knapp som heter Format as Table. Och klickar på den så ser ni att då har jag massa olika val på hur en tabell skulle kunna se ut. Så jag kan till exempel ta den här blåa. Klicka på den. Då kommer den fråga om My Table has headers eller inte. Nu tänker jag ha den iklickad. Jag ska strax förklara varför. Jo, för att de här tabellerna har som ni ser en rubrik eller en överste rad. Och om jag säger att min My Table has headers, då kommer det som är i den översta raden helt enkelt hamna här uppe. Om jag skulle säga att den inte har det, då skulle jag lägga till en till kolumn ovanför dem. Eller en till rad menar jag. Det vill jag inte ha. Så här skulle jag kunna skriva nyckeltal som titel. Kanske göra den fet stil. Ctrl-B. Ja, nu händer inte det så mycket där. Men den är fet stil i alla fall. Okej, okay. Så det här kanske är snyggare sätt att representera i. Och här kan jag också då välja olika design. Så att nu hade jag en ganska simpel, eller enkel. Jag skulle kunna ha en som inte har så tydliga här uppe, men som istället har bandat så att det är lättare att se vilken siffra som hör till vilken rubrik här. Jag skulle också kunna ha någon som är lite kraftigare som vi har här nere så att det blir ännu tydligare kanske, eller ännu mer framträdande i alla fall. Och om jag känner för det skulle jag till och med kunna ta någon ganska extrem som ser ut så här så att det är väldigt, väldigt framträdande vad man vill ha. Nu gillar jag själv när det är ganska enkelt och neutralt så att de här uppe brukar vara mina favoriter. Men då har man i alla fall lite förinställda val som man kan jobba med. Man kan också välja själv då om man vill ha en första kolumn kanske så att den här markeras på något sätt. I det här fallet med fet stil. Jag kan ha en sista kolumn ifall jag ser på något totalvärde här. Jag kan ha bandade kolumner så att vi sträcker emellan.
Och jag skulle kunna ha en total row i slutet om jag vill. Då kommer den att summera, om det bara finns siffror här, så kommer den själv att räkna ihop vad summan av dem är. Nu har ju inte jag något värde av det alls, men det kan ändå vara bra att veta. Okej, så det här var det jag tänkte göra idag. Jag hoppas att ni har lärt er lite om hur man skapar grafer och tabeller och förhoppningsvis även lite om nyckeltal för företag. Tack för mig!